så mycket för att ni får komma hit och att vi får sjunga tillsammans och vara tillsammans med er. Och vi satt inne och ska prata om när på det första gången vi sjöng ihop och hur kommer det sig att vi har träffats så här fullt? Ja, vi var ju här, men kanske en del året också, bara att åka. Du var rätt väl uppe, vet jag. Spelade trummor på en Elvis-konsert. Det var fler lån i fler. Då hade vi kör bakom oss. Men det var ju första gången. Mm. Och då var det Elvis konsert. Ja, men det är 10 år sedan. Och sånt. Och då var jag Andreas också med. Så vi har ju varit på ganska länge tillsammans. Fast vi har inte övat så många gånger som helst. Och jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg inte en endaste låt som vi sjöng. Nej. Så länge sedan. Så länge sedan. Men vi har ju roligt ibland, en del lyssnar har vi ju grabbat lite grann. Ja, det har vi gjort. Mm. Det är grabbat lite grann. Det blir ju ingenting ikväll, det blir ingen grabb ikväll. Tog vi inte. Nej, det tog vi inte. Vi tänkte i alla fall börja med vår första sång. Och den här låten är en personlig och egentligen en gripande berättelse om både om livet och om livets utmaningar. Det är också en hyllning till både livet som påminner om oss att vikten att omfamna och ta hand om varje dag. Och ta hand om kärleken som finns omkring oss. Och jag hoppas att ni kommer att känna likadant som jag och Janne gör när vi sjunger den. Både livsglädje och uppskattning. Så länge jag lever. Do you see me, Jata? Do
kapkott. Eller vad heter det? Vad heter det? Capuchon. Cajon. Colon. Kenneths falsett, jag ska försöka och inte
Men jag ska göra mitt bästa på att sjunga en Ted Gärdestad för kärlekens skull. Varsågod. Känns så skönt att komma hem.
dansa som förr. Hela natten lång blir du ens med mig, darling. Jag vet att du kan, men sen vill jag hålla din hand. Come on.
lite lugnare ballad. Egentligen en kärleksballad som är skriven av Bob Dylan. Och den har framförts av ganska många olika musiker, men just ikväll så är den i Fagerhults kyrka faktiskt. Och den här texten, den handlar om också om kärlekens kraft och betoningar att stötta varandra. Och detta oavsett vad som händer. Att kanske erbjuda sin kärlek och sin tröst och stöd till en vän. Eller kanske någon som går igenom något svårt i livet. Och låtens budskap är oavsett vilka utmaningar eller hinder som uppstår så kommer jag att finnas där och göra allt för att min vän i fråga ska vara lycklig och älskad. Den här texten innehåller också en känsla av att vara kanske förlorad i en värld som kan vara svår och ogästvänlig. Men genom kärleken kan dessa svårigheter övervinnas. Och sången är en hyllning till kärlekens hela och tröstande kraft. Och betonar då vikten av att visa kärlek och stöd till alla de i bryr som make you feel my love. Thank you.
sen om inte allt blir, alltså jag vet inte, det är så här viktigt att allt blir rätt. Det roligaste är att man inte söker ibland. Och då blir det inte bra. Ja, så att vi tänkte så här, men det här kan nog bli en kul. Shut where we go.
klass med Celine Dion, tycker jag. Bocelli. Ja, då ska jag läsa någonting här från Saltaren innan vi sjunger salmen. Och som sagt, ni har det sidan 1482 bak i salmboken, om ni vill med läsa. Det är från söndagens Saltasalm, Saltaren 40. Då står det så här: Stora är de ting du har gjort, dina under Herre, min Gud, och dina planer med oss. Ingen kan mäta sig med dig. Jag vill tala och berätta om dem, men de är fler än jag kan räkna. Slaktoffer och matoffer önskar du inte. Du har lärt mig att lyssna. Brännoffer och syndoffer begär inte. Därför säger jag är här. I bokrullen står vad jag ska göra. Gärna gör jag din vilja, min Gud. Jag har din lag i mitt hjärta. Jag bär bud om din trofasta hjälp till den stora tempelskalan. Jag håller inte tillbaka mina ord, det vet du, Herre. Jag tiger inte om din hjälp, att du är trofast och räddare för kunniga. Jag döljer inte din godhet och trohet för den stora tempelskalan. Du, Herre, håller inte tillbaka din barmhärtighet mot mig. Din godhet och trohet ska alltid bevara mig. Amen. Jag kan läsa det sista där igen. Du, Herre, håller inte tillbaka din barmhärtighet mot mig. Din godhet och din trohet ska alltid bevara mig. Amen. Så det är ett av många löften som jag har i Bibeln, att hans godhet och trohet alltid ska följa oss. Så vi slår upp salmen 201, en väldigt grönska, så sjunger vi de tre första verserna. Thank you.
ska vi gripa tag i två svenska klassiska sånger som jag hoppas att ni sjunger med om ni känner för det. Så får ni jättegärna sjunga med de här sångerna. Ja, det var på en kväll i juni, då när sommar är som bäst. Och hon dansade för morfar, som hon gillade allra mest. Hennes morfar satt och nynnade på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gruppen. Han blev ung och han blev fri. Blandar jag in det för sig.
församlingen här. Ja, men det ska man göra. Nej, men vi gör så här. Vi drar den här sista ordet. Kanske den sista ordet. Se vad de säger. Ja, jag måste inte vara här. Thank you.
Jag sa, vi drar allihopa ifall vi inte får komma tillbaka. Vad det är för någonting i det. Men då är inte de här, utan då har de lidit.
jag tog vandret och vandret så lite kaffe där nere. Om vi inte ska hälla ut det så kan ni väl dricka ur det. Så välkomna om ni har en stund och ta en kopp kaffe också. Har jag glömt något nu? Ja, men kollekten på att den går, har jag inte sagt det? Jo då, det har jag visst. Innan har jag gjort det. Till musikverksamhet i Högsby pastorat. Ja, så ni kan komma igen. Ja, det är han nu. Ja. Tack så mycket.